Partiets partiledare heter Jan Björklund och är Sveriges utbildningsminister. I förra valet 2010 fick partiet 7,1% av rösterna. I den senaste SIFO-undersökningen fick det 6% av rösterna. Folkpartiets hjärtefråga är skolfrågan. Folkpartiet vill förbättra skolan genom att förlänga skolan ett år. Idag är det 9 år och de vill göra den till 10 år. De vill införa betyg från årskurs 4 och de vill ha mindre klasser och ha fler lärare i varje klass. De vill införa 100 timmar mer idrott i grundskolan och införa ett ordningsbetyg. De vill även minska administrationsarbetet för alla lärare och införa sommarskola för högstadieelever som inte klarar grundmålen. Det vill införa obligatorisk läxhjälp och förstatliga skolan som nu drivs av kommunerna. Det vill även införa central rättning av nationella proven och stadieindela timplanen på grundskolan. Folkpartiet vill göra det enklare för unga att komma in på arbetsmarknaden genom lärlingsplatser och lägre ingångslöner. Turordningsreglerna i anställningsskyddslagen ska baseras på kompetens och inte på anställningstid. De som förlorar arbetet ska få mer bidrag första tiden som arbetslös tills man hittar ett nytt jobb.